Torsdag den 24 november, vi är tillbaka. Det är morgontimmarna här ännu en gång med mig och Jonas Gustafsson. God morgon. God morgon, gubben. Idag får jag vakna till liv ordentligt och skärpa mig. Det blir en sån här... Ja, det blir ordentligt. Jag gick ner på fegspel, men det är inte jag. Jag ska inte hålla på. Det kändes inte rätt när du gick på fegspelen igår. Nej, men det var för att bygga självförtroende. Men jag inser att jag behöver ju inte bygga självförtroende. För jag är obegrimmigheten. Det behövs inte bygga självförtroende. Det är min egen stil. Så idag har jag kört det jag tänkt hela jävla mästerskapet. Nu kommer spelen då. Matcher. Vad har vi att säga om dem? Matcherna som spelades igår, ska vi ta lite om dem eller? Ja, precis. Vad det jag tänkte. Mm. Vi hade ju de där fyra matcherna. Vi hade ju spel i tre av dem i alla fall. Precis. Först ut var ju Marocko-Kroatien. En ganska så tröttsam historia. Den stod bara och tickade 0-0. Men det var ju precis vad jag hoppades på också. Ja. Vi satt ju på Marocko plus 0-5 där till 1-81. Så det var ju bra. Spelet gick ja, in. Ja, men den analyserade du mycket bra tycker jag. Ja, lite nervöst i andra halvlek. Kroaterna började äta sig in i matchen och såg väl bättre och bättre ut. Men som helhet, det var en 0-0 match liksom. Det var inte mycket chanser som utbyttes där. Nej, verkligen inte. Och sen andra matchen då, Tyskland-Japan, en stor knall. PMs andra stora knall. Inte kanske samma stora het som Saudi, men nej. Det är en knall där. Japan är ett bra lag, eller bra lag kanske man ska säga. Det är ingen snack om saken. Men ja, jag som då hade Tyskland över 1,5, det är väl lite bitter. Nu missade jag det bortdömda målet tyvärr. Men de hade ju 2-0 inne. Ja, alltså jag kan säga så här i andra halvlek där. Det som chockade mig, det var ju att man bara gick och väntade på 2-0 som det såg ut spelmässigt också. För de dominerade där och Japan var nedtryckta i skorna länge liksom. Målvakten där tog ju allting i början på andra halvlek och sen får man in en 1-1 och sen blir tyskarna lite ställda och man får ju liksom credda japanerna för att de går för de var ju inte rädda liksom. De gick för kvitteringen och gick för vinst liksom också. Så det var ju häftigt liksom. Jag har respekt till och med den bemärkelsen. Sen att matchen slutar 1-2 här, det är ju underkant med tanke på lägena som fanns, så kan man väl säga. Det är horribelt att Tyskland kom därifrån med 0 poäng. Ja, de sitter ju i skiten nu. Spanien är nästa match som vi kan gå in på där, som krossade Costa Rica med 7-0. Herregud, vilken lekstuga. Och vad heter han? Gavis yttersida till vad var det, 5 eller 6-0? Ja, precis. Det stämmer. Ja, alltså herregud vad snyggt det var. Ja, de hade lekstuga med Costa Rica. Ja, mycket imponerande. Jag tycker det är lite kul att se. Alltså, med Ferran Torres, 22 år. Gavi, 18. Pedri, 19. Ja, de har den nya generationen på gång som ser bra ut. Alltså. Mycket spännande generation på gång har de. Ja, jag har nog efter nu match från både Japan och Spanien. Nu hade Spanien och Costa Rica en enkel match på papper. Liksom. Mm. Jag har rankat upp dem och man får nog omvärdera lite där. Att Spanien ska nog helt klart rankas som det bästa laget i gruppen. Och, Tyskland har en kämpig match som kommer gå till mötes här som avgör om de överhuvudtaget kanske går vidare. Ja, men vinner de inte mot Spanien så är de nog ute. Ja, för Japan har ju goda chanser att slå Costa Rica. Ja, utan tvekan. Det kan bli en riktig knall där. Ja, vi hade ju inget spel där, men i nästa match hade vi det däremot. Det var Belgien mot Kanada och som jag var inne på, kanadensarna är bra på att spela boll också. Ja, jag har varit mycket imponerad av dem faktiskt. De spelade fruktansvärt bra. Nu fick de inte en enda poäng med sig där heller, så det är lite orättvisans dag igår skulle jag vilja säga. Alltså, Alfonso Davies, den straffen där och man är så bra. Alltså, man är så respektlös. Går ut mot det här Belgien som känns som ett konstprojekt liksom, nästan och bara tvålar dit dem och så får man inte med sig en pinne. Det är synd, för vi satt ju på plus ett där igår som man skickade med. Så det var ju bara pengarna tillbaka, men det spelade helt klart ett bättre öde. Ja, men och sen så det att de skulle inte bara haft en straff. Vad hände där liksom? Alltså det är ju fjantigt nästan att de inte får de andra två. Jag vet inte, ser du andra halvlek eller stopptid andra halvlek också? Domaren blåser i 94-56 eller vad det är klockan står på 5 minuter tillägg när Belgien har legat i 45 sekunder. Ja, och matchens lirare Kevin De Bruyne. Ja, men såg du vad han gick ut och sa själv då liksom? Ja, han fattar ju ingenting liksom. Nej, det är fjantigt där. De var inte bra Belgien. Belgien var inte bra.
De var absolut inte bra. Och Kanada är ett lag att räkna med. De är på riktigt liksom. De kan spela boll. Helt klart. Ja, vi har ju lite match idag också vi ska gå in på. Så vi tar nya tag och nytt försök här då på torsdag. Ja, men precis. Jag har en liten idé idag som jag kommer lägga fram sen successivt. Mm. Men det är någonting jag märkt under hela mästerskapet. Vi kan börja med Schweiz-Kamerun där, för det hade du en intressant idé. Ja, men precis. Ska vi se, nu har odds droppa av lite här på expect, tyvärr. För jag är ju inne på schweizarna här faktiskt. Mm. Kamerun som kliver in i mästerskapet, men tycker jag är en ganska tunn trupp. Som jag bara känner någonstans. Jag har så svårt att se att de ska mäkta med det här ganska välorganiserade, rutinerade Schweiz. Och visst, Schweiz är ju inte kanske topp nation i Europa, men jag tycker att det är klassskillnad här i grund och botten. Så att jag är faktiskt inne på schweizisk seger här, och jag hade väl velat spela den här kring 1,80. Nu är det nere på 1,73 här på Expect, så jag hade väl till de här oddsen avvaktat lite grann och hoppas att den studsar upp eller kika runt lite grann. Men vad ser du för matchbild då? Ser du en avvakt? För de jämna mötena på förhand så här som jag sett har ju blivit 0-0 i stort sett allihopa. Men jag tror inte att vi kommer se riktigt den typen av matchspel. Jag ser lite det som en övermatch, så att säga. Jag tror att det skulle kunna bli lite mål här. Och jag har varit försiktig med att ta de orden i min mun, liksom, det här med överspel. Men jag ser en potentiellt ganska målrik match. Jag tycker schweizarna går ut och är relativt orädda, men väl strukturerade och organiserade. Och jag tror att Kamerun kommer få svårt att stå emot den typen av spel som Schweiz kommer kunna bjuda upp till här. Sen får vi se. Några av de här afrikanska lagen har sett bättre ut än vi trodde. Marocko visste vi var bra. Tunisien som i sin match överraskade positivt mot Danmark. Så att, kanske då att man får ha lite mer respekt för de afrikanska lagen än jag har haft hittills. Men jag tycker någonstans när jag granskar truppen att Schweiz bara ska vara aningen för vassa här. Mm. Vilka var det som vann afrikanska mästerskapen? Det var ju Senegal. Det var Senegal var det, ja. Det var Senegal. Ja, nej, så, men Kamerun är ju ett klassiskt land. Ja, men absolut. Nu för tiden börjar väl 90-90 där de kom igång. De kommer vi ihåg sedan många år tidigare. Varit med. Ja, om det var de som hade Roger Milla till och med på den gamla goda tiden. The good old days. Ja. Ja, nej, men så jag lutar Schweiz eventuellt ett överspelare om man tycker att man hittat tillräckligt bra. Så det är väl, skulle jag säga, över 2,25 till 2 gånger pengar ungefär där någonstans. Mm. Och jag skickar med en intressant tv-peng. Straff i matchen. Det är dags nu för straffarna. Det är dags för straffarna. Ja, det har varit straff i stort sett. Igår var det 3 av 4 matcher, så det är ett intressant spel. 2,75 straff i matchen. Snyggt. Jag gillar det. Nu kändes det som ett riktigt G-son-spel här. Ja, det här är lite så här traditionernas man. Mm. Sen då, ja, men det känns tryggt. Det känns tryggt. Mm. Sen det här psykmötet, där de så kallar det för, med det här härliga Uruguay som här kan det ju bli rött kort och det kan bli kaos i den här matchen, kan jag tänka mig. Ja, har man en vampyr på planen så kan allt hända. En, de har två. Vem är två? Vem är andra? Ja. Ja, just det. Skallningen där. Total psycho. Det här kan bli en mycket intressant tillställning, kan jag säga. Ja, det här skulle kunna bli roligt alltså. Men jag har ju sagt det lite tidigare också. Jag tycker det här Uruguay är spännande. De är ofta spännande på papper, men jag tycker ändå att det är för mig det tredje klara, alltså tydligaste tredje rankade heter det, laget i Sydamerika. Ja, men Argentina och Brasilien liksom. De har börjat producera mycket nu på 2000-talet, tycker jag. Alltså, kommer nya talanger, roliga. Alltså, försöker det kanske dags för dem för att lossna i år? Ja, jag ska ju komma ihåg att de ändå gick ju vidare förra mästerskapet också i gruppen. Mm. Och gjorde det bra då. Sen tog det ju slut ganska fort efter gruppspelet då. Men jag tror att de ska ha bra chans att slå Sydkorea här. Och det är klart att tittar man på truppen Sydkorea ställer upp med, det är ju sån som sticker ut allra mest givetvis. Ja, så är det. Vi har ju sett vad han kan göra i Sydkorea, inte minst mot Tyskland som vi pratade om igår. Då. Han kan vara med och störa och hitta på saker själv som förändrar matchbilder. Men jag tycker bara att Uruguay med de spelarna de har där. Ja. Så det är som Uruguay, tycker jag. Det är en match helt klart för Uruguay. Ja, jag känner det också. Jag tror att de går ut och nyper 3 poäng här och kommer därför skicka med Uruguay rak här till 1,73. Snyggt! Och ja, jag har lärt mig att VAR funkar.
Straff i matchen, 2,75 på expect. Marknadshögt. Börjar märka ett återkommande tema här. Ja, man kan vara så. Kan vara ett litet mönster här på gång. Ja, men alltså på riktigt, vi har sett mycket billiga straffar också. Mm. Så är det. Det börjar bli, ja, jag tycker att de har sagt att de ska ta straffarna för sånt som är frispark utanför straffområdet. Ja, men det konstaterar vi igår, att det gillar ju du, så att det är väl perfekt här. Ja. Så igår var jag inne på det också, men vågade inte spela, men idag spelar jag det. Mm. Ja, men snyggt. Vi är inne på lite favoriterna här då, i de två första matcherna. Och lite straffar, och det hade väl varit perfekt om de fick göra mål på straffar. Ja, precis. Vi tar väl oss vidare till en ännu större favorit idag. Det är Portugal som spelar mot Ghana. Ronaldo och company. Hur mår han? Du, vet vad jag tror? Jag tror han är övertänd nu. Ja. I det här landslaget brukar han ta på sig kaptensrollen, vara en ledare utan rang. Alltså, han brukar vara riktigt bra i sådana här lägen, Ronaldo. Inte minst i, vad var det, EM-guldet. Ja, absolut. Alltså det är klart att det är en ledargestalt, och jag menar psyket den karen har, det har vi ju sett prov på förut, liksom att det här, jag tror det här är mer liksom tändvätska, liksom bensin på elden i hans fall liksom. Ja, men precis, han trivdes inte i Manchester United, det var inte det han förväntade sig att komma till. Han har varit där innan, då var han ungdom som inte hade varit van med alla de här stora faciliteter, men sen har varit i Juventus och i Real Madrid i alla dessa år där de har de optimala förutsättningarna för allting, och han kanske har förutsatt att Man U har följt med i den trenden, men det har de ju inte på det sättet. Ja, och snart är han i ditt Newcastle då istället. Ja, men det är väl så. Jag hörde rykten om detta igår att det är väldigt nära nu, så det blir en billig värvning för Newcastle. Nej, men jag tror faktiskt inte han är slut. Jag tror att han visst sjunger på sista åren, men det är fortfarande en jäkligt kompetent spelare. Absolut, absolut. Han kan ju vara tungan på vågen i många matcher fortfarande. Absolut. Mm. Men det är inte bara han på plan. Det är Fernandes, det är Cancelo, det är Silva. Det är ju en, liksom, en stjärnstatus på många i truppen. Alltså. Så är det. Det är väl, Pep är fortfarande kvar. Alltså. Herregud. Mm. Det är det enda jag verkligen riktigt ogillar i det här laget. Alltså jag har någon form av hatkärlek till den mannen. Jag kan se hans syfte, men ja, han kan vara lite oskön också. Ja, men det här betyder ju, när Peppe startar så är ju mitt spel solklart. Straff i matchen. 2,75. Mönstret återupprepar sig. Den här tror jag verkligen på. Den här 2,75 här är ju kanon med Peppe liksom. Ja, precis. Peppe kan göra det bakåt där, och Ronaldo kan få en straff också. För det har vi sett mycket, att stjärnorna fått gå fram, slå ganska tidiga straffar i mästerskapet. Ja. Så jag resonerade med en god vän igår att de storfavoriterna som förväntas vinna lätt, då gör stjärnorna mål rätt snabbt. Och så på straff, men sen så de jämna mötena där det är, då missar storstjärnorna. Just det. Ja. Och du är inne på Portugal där lite också. Att de... Jag klickar i den här. Portugal minus 1,25. Vi ska väl tala lite här om Ghana också. Mm. Ett lag som jag lite likte matchen innan här med Sverige. Eller som vi talade tidigare om i Sverige-matchen. Jag resonerar bara att det är klassskillnad rakt igenom här. De har ju William som spelar ett till Bilbao som sticker ut lite här i den här truppen. Det finns väl ett par unga liksom spännande gubbar. Men på papper här bara, så jag ser inte hur Ghana ska kunna riktigt utmana Portugal här. Portugal som har väldigt mycket rutin i den här truppen, har mycket talang, har ju liksom spets, har ett mittfält. Jag tycker de har egentligen alla delar för att kunna gå ganska långt i ett VM också. Mm. Med den rutinen, så att minus 1,25 här på Portugal vid mitt spel i matchen. Jag tror att de helt enkelt får jobbet gjort. Snyggt! Härligt! Ja, vi tror på favoriterna då. Jag är inte så mycket sån kille som gillar att spela favoriter. Nej, det har vi ju sett lite tidigare med de andra matcherna. Det har varit mycket pluslinje på underdogs. Men idag känner jag verkligen att det är favoriternas dag. Tills nästa match. Brasilien mot Serbien. Oj, oj, oj. Här tror du med andra ord på en skräll. Ja, jag tror det åtminstone inte att Brasilien kommer gå ut och bara stänka dit, liksom sätta dem på plats. Serbien är bra på att sparka boll. Det är Vlahovic, det är Mitrovic, det är
gubbar som vi har sett prestera i tidigare liksom. Men Mitrovic ser inte ut att förvänta dig startelvan här. Ja, jag har sett att han står som doubtful här. Det gör mig lite orolig. Så ser jag. Suspected to miss their opening fixture. Ja, precis. Han har ju lite problem med en fot där, va? För han är ju den som gör målen i landslaget. Absolut. Det är klart. Han har ju stekhet killen, så att det är ju ett jättetapp om han saknas här då. Å andra sidan, om Vlahovic och framåt och Jovic också, det är ju inga dussinlirare. Nej, det är det jag tycker är bra med alltså, serberna. Så de har bredden då i den här truppen. Savic lite bakom och Milenkovic, Savic där. Alltså, det är ju klassspelare. Är det? Ja, det är det. Det känns lite som att Serbien nu för tiden har tagit över den där gamla rollen som kroaterna hade från forna Jugoslavien. Alltså då var det kroaterna som var det storlaget som fick alla stjärnspelare, men serberna har ju producerat gång på gång nu med spelare. Absolut, absolut. Sen får vi väl se här om det stämmer att Mitrovic saknas. Det har ju varit lite olika uppgifter som jag förstått det också, så att vi får väl ta det med en liten nypa salt. Men skulle han vara med här i alla fall, då gillar jag verkligen någon form av pluslina, plus en 25 plus en och en halv då på Serbien. För att visst, man ska ju ha enorm respekt för det här Brasilien. De är favoriter att vinna guldet. Och jag menar, med spelare som Neymar, Richarlison, Rafinha, gubbarna framåt, så förstår man vem som helst att det här är ingen roligt lag att ställa sig mot. Liksom. Nej, det är ganska jobbigt kan jag tänka mig. Och Brasilien överlag brukar gå ganska bra i gruppspelen, brukar de. Så det, jag kan bara uppleva lite att de är ju hypade högt. Alltså. Det är klart att de ska vara det. Och serberna känns för mig som ett välorganiserat bra fotbollslag som vi har ju sett i VM-kval, vi har sett i UEFA Nations League, vi har sett att det här är ett bra fotbollslag, det är inget tvekan om saken. Nej, så är det. Sen vill man ju gärna se Mitrovic starta här liksom. Ja, en jag hade velat se från start är Bruno Guimares. Han är outstanding i Premier League nu. Ja. Han är het, han är i bra form. Ja. Fruktansvärt bra. Så jag tycker att han skulle varit på den sittande positionen egentligen. Men man får se, han kanske kommer in och visar. Ja, men jag säger väl så här. Jag kommer klicka Serbien plus 1,25 till 1,85 här. Intressant. Sen så hoppas jag att Mitrovic är redo att spela här. Och skulle han inte vara så tror jag ändå att man inte sitter helt dumt här. För att Serbien är väl organiserad och är ett bra fotbollslag. Och jag tror inte att Brasilien bara kommer gå ut och köra över dem oavsett. Nej, och jag skickar med straff i matchen till 2,75. Ja, det var ett mönster. Jag har spelat straff i matcher på samtliga fyra matcher. Och vad kommer vi göra utav det då? Jo, ett trippelsystem såklart. Så ja, gubbe. Nu är GESO mättning tillbaka. Nu är tillbaka. Så 500 spänn per trippel sätter jag på det. Vi har runt ganska högt odds på varje trippel ändå. Vi har nästan, jag kommer inte ihåg vad det var nu, 2,75, 7, runt. 2,75 och sen har du 4 sådana. Ja. Ja, så det är runt 15 gånger pengarna på varje trippel. Jag vill bara skicka med här att jag satt och försökte läsa lite nyheter här, vad som status är på Mitrovic här. Och det ser ut som allting jag läser mig till att han har tränat inför matchen. Det ryktas om att han kommer spela i alla fall, som jag förstår. Ja. Så att det är viktigt att skicka med det, för det är en spelare man gärna vill ha på planen om man spelar Serbien plus linan här, såklart. Mm. Newcastle läser jag om där, lite lätt. Han är ju gammal Newcastle-kille, Mitrovic. Kanske kan få tillbaka honom med lite tur då. Ja, han är för... Nej, han håller inte platt måttet med de grabbarna. Det är väl en Mbappé nu. I Newcastle. Fan, det är sån hybris på er Newcastle-gubbar nu, alltså, så det är helt otroligt. Äntligen lite hybris. Ja, ah, det får ni väl undra efter alla år av misär. Men det här är ju faktiskt nog den roligaste VM-dagen sett i matcherna, tycker jag. Alltså, det är fantastiskt roliga matcher då. Jag håller med. Det här är nog den dagen jag sett fram emot mest hittills. Jag tror på ganska målglada matcher idag faktiskt. Vi har varit försiktiga med det där, men idag törs jag säga det. Jag tror att det blir ganska favoritbetonat, lite mål och hoppas att Serbien bjuder upp här till kamp i sista matchen. Härligt! Nu kör vi hela vägen rakt in i kaklet idag.
Det gör vi, gubben. Bra. Lycka till med spelet ute allihopa, så är vi tillbaka imorgon fredag här innan helgen för att skicka med lite mer spel och tankar. Ha en underbar dag. Ha det bra.